Coke weder an. Und wir leben als Gäste, es hat nicht mit Coke oder so, dann die Brücke für um die Helge, mit Wiedertal, Antal. Wir hätten wieder die första meter nere bryggan kunnat hjälpa till att räkna ut, även de små, lite division. Sen sätter jag kanske som i detta fallet 40 mm på var sida om. Gör ett litet hål. Så det är lättare att få i kokarna eller skruvhöglar eller vad det nu ska vara i. Slå inte för hårt. Har vi en skruvögla. Måste först fästa dem lite grann med fingrarna. Men sen börjar det bli trögt ju. Ska du ha i 10 stycken så blir du rätt öm i fingrarna. Jag har tagit ett gammalt hammarskaft. Jag såg att ett spår i det. Och den är riktigt gammal. Den har hängt med i många, många år. Sätter man på den och så vrider man. Det blir inga märken efter någonting som det kan bli efter en skiftnyckel eller man tar en tång. Det går lika bra med sån här rosettkroka eller vinkelkroka. Skruva i den lite för hand först något varv. Och sen tar du krokvidan. Där har du den. Made in Sloden. Stand up.se.